det ska vi göra, för igår så offentliggjordes nämligen nomineringarna och tillkännagivandena till vårt mest prestigefyllda svenska litterära pris, Augustpriset. Och med det sagt så hälsar vi Annina Rabe varmt välkommen hit, litteraturkritiker och tidigare jurymedlem. Vi tittar på de som är nominerade och jag misstänker förväntansfulla, lite stolta och kanske också lite smått nervösa. Vad betyder Augustpriset idag? Det betyder ju ganska mycket. Det är ju liksom den svenska bokbranschens stora pris. Så att det får man nog säga, men det betyder ju framförallt för de som vinner i varje kategori väldigt mycket, därför att det blir ett uppbokat år med väldigt, väldigt mycket. Ja, man får väldigt mycket att göra. Sen kan det också vara viktigt för om en mindre bok blir nominerad, så kan det också generera fler läsare och sådär. Mm. Vad är det som gör att Augustpriset har så hög status, tror du? Hög status, ja det har det ju. Det är ett stort pris helt enkelt. Men det är ju förläggarnas pris, ska man komma ihåg. Så att det är ju ett pris som Svenska Förläggarföreningen har arrangerat. Och det är ju det största priset. Mm. Och med åren har det ju också växt. Och i år har man gjort en väldigt stor apparat kring det hela. Och man hade en direktsänd chatt på kvällen och på dagen. Den här presskonferensen var ju också väldigt, väldigt, hade liksom lite större än vad den brukar vara. Tre kategorier handlar om. Ja, vi tar dem från vilken ordning vill du börja? Ska vi börja med skönlitteratur? Ja, vi kan börja med skönlitteraturen. Och där kan man väl säga att det var ganska väntade val, de flesta. Jonas Hassen-Khemiri tror jag att alla hade räknat med. Och jag tror väl nästan att den är segertippad också. Faktiskt. Men det fanns också, den enda som kanske var lite oväntad var en debutant som heter Stina Stor, som är väldigt språkligt experimentell och har också skrivit noveller, vilket är ganska ovanligt. Man kan också säga att i år fanns det ingen diktsamling med alls. Mm. Det är väldigt tråkigt, lyriken kommer alltid på undantag i dessa sammanhang. Om du skulle plocka en bok i den klassen, vilken skulle du plocka då? Ja, en personlig favorit för mig, det är Carola Hanssons Masha, som handlar om Leo Tolstojs dotter. Och det är den tredje delen i en trilogi som hon har skrivit. Det handlar väldigt mycket om, naturligtvis, om den här stora Leo Tolstoj som hade enormt inflytande. Men framförallt relationen mellan far och dotter. Och en dotter som hela tiden kämpar för att bli sedd av sin stora patriarkala far. Mm. Och så här. Det är en väldigt stor och fin roman. Men jag skulle gärna se Jonas Hassen-Khemiri som vinnare också. Så att jag har, ja. Men det är några favoriter. Det är några favoriter. Det är lite så med årets faktiskt. Det är så pass många bra böcker i de här. Det är nästan svårt att välja. Alla är nästan värdiga vinnare, tycker jag faktiskt. Att bara vara nominerad är ju fantastiskt. Men om vi går vidare till facklitteraturen då? Facklitteraturen är ju också en riktigt tung omgång i år. Mm. Man kan ju säga så här att i år har man verkligen valt undan. Annars brukar det alltid vara någon så där lite coffee table-bok och någon vacker konstbok, någonting sånt. I år är det väldigt, det är liksom tunga samhällsämnen. Och segertippad kan man väl säga att troligtvis Maja Hagermans bok om den svenska rasbiologen Herman Lundborg, som är en väldigt fascinerande historia. Min personliga favorit är Karin Johannissons Den sårade divan, som handlar om kvinnlig galenskap och konstnärskap genom tiderna. Varför gillar du den? Därför att Karin Johannisson skriver så fantastiskt engagerande. Alltså hon har ett skönlitterärt sätt att närma sig fakta som är, hon är väldigt, men som sagt, de andra är väldigt fina också, men hon är speciell. Fast det är okej att ha en favorit, för vi bad dig om det. Så att, jag vet, men jag måste ju liksom ändå säga att det är helt rätt och riktigt. Det är ett bra betyg faktiskt till de nominerade. Mm. Men vi får inte glömma bort en viktig kategori, tycker jag. Barn- och ungdomsbok, som är svår, tycker jag. För det är väldigt stor skillnad på Sandvargen och Totte liksom. Det är väldigt svårt. Och det här är ju, och det är lite samma situation som i lyriken, kan man ju säga, i skönlitterära kategorin, vuxenkategorin då. Därför att det är, och det händer ju ofta att ungdomslitteraturen kommer lite på undantag och att det blir väldigt fokus på bilderböckerna. Men i år har de fått en väldigt fin spridning på det, tycker jag. Och de har dessutom fått med två stycken serieböcker, vilket jag också tycker är roligt, därför att det har de inte
det är inte så vanligt att den genren premieras. Nej. Men min favorit där, och som jag tror ligger väldigt bra till för segern, det är Jessica Schiefauers När hundarna kommer, som är en väldigt tät och intensiv berättelse som är lite löst baserad, fast hon säger själv i intervjuer att det inte är så. Men den påminner om John Ron-katastrofen, det mordet. Det är ett hatbrott i centrum och det är hur det påverkar de allra närmaste runt omkring. Så att den är, och det är en väldigt... Man kan överhuvudtaget säga att det är många, många av böckerna i årets, och det gäller alla kategorier, som faktiskt anknyter till aktuella händelser. Alltså att vi har mycket rasism, vi har hatbrott, vi har... Det